Sådär, då ska vi gå vidare till veckans citat. Och den här gången har vi faktiskt två citat, varav vi inte kan bestämma vilken av dem som är roligast. Och nu ska jag säga det här, har faktiskt inte så mycket med politik att göra, det här är mest roligt. Men på sid 2 i dagens Metro så kunde man läsa: så dricker de upp dina skattepengar. Bara rubriken är rolig, eller? Ja, den är ju väldigt bra. Och det handlar då om bland annat då att Eskil Erlandsson med en del sekreterare och liknande har varit och druckit 60 vinglas vid ministermöte om tjuvfiske i Danmark. Mm, det var rejält, ja, med vin den där kvällen. Det var mycket vin. Det var 7,5 glas vin per person. Oavsett, då är frågan så här: hur ska då Centerpartiet välja att krishantera detta? Och då första citatet är då: påstår du att vi sitter och super samtidigt som vi diskuterar viktiga frågor? Frågetecken. Det är alltså, det är ja, alltså departementsrådet Robert Andrén till Metros reporter. Ja. Och det, ja, det är ju en definitionsfråga naturligtvis. Men det jag tycker det, ja, låter som att 7,5 glas per person blir ju... Det är, alltså jag skulle vara jätte... Det är uppe på supanivå, det tycker jag. Ja, det är nog beyond supanivå, absolut, skulle jag säga. Absolut. Men jag tycker faktiskt att det andra citatet som vi ska lufta nu, det är ännu bättre. Ja, det är faktiskt lite roligare. Mm. Jag kommer ihåg att vi var där, men inte detaljerna. Säger då pressekreterare Anna-Karin Nyman. Ja, det förstår man också att hon inte förstår detaljerna efter 7,5 glas vin. Det är det här som är roligt. Hon vill, det du sa här nu, det var det hon syftade inte på att liksom hon hade blivit full. Och nej, hon försökte rädda situationen, men det blev, hon grävde sig djupare, ja, djupare ner i en... Ja. Precis, men sen kan man ju tänka sig, alltså jag menar, om det var 7,5 glas, då tänker jag att det är någon slags så här medelsnitt liksom. För jag tror inte att varje person just satt och drack liksom 7,5. Och då kan man ju tänka sig, då är det ju några som har druckit lite mindre. Precis. Och då, i konsekvens också, då, några som har nu är det mycket tramsa, men frågan är väldigt tramsigt där, men det... hur mycket av den här, hur mycket av det här har då Eskil Erlandsson druckit? Nej, nu ska vi inte gå in på det där. Vi lämnar det där, tycker jag. Jag tycker att vi måste liksom bena ut här vad som är moraliskt fel och inte. Alltså, egentligen så måste ju politiker ha rätt att dricka. Absolut. Vin, tycker jag. Absolut. Sen tycker jag att när det gäller skattebetalarnas pengar måste man ju vara lite noggrann där. Det står i lagen där. Eller jag tror att det är i lagen. Det står att egentligen känns det konstigt att köpa alkohol för skattebetalarnas pengar. Och väldigt fel överhuvudtaget. Konstigt. Och dessutom, alltså jag menar, på ett ministermöte också. Det kan jag tycka också är lite sådär konstigt. Det är nog inte första gången heller. Det, om man vill återkoppla, så har ju faktiskt William Petzell sagt det. Att han har gått ut i någon intervju och sagt så här: jag trodde aldrig att det var en sån superkultur bland politiker. Nej, just det. Och det kan väl liksom alla som är i partipolitiken alltså jag menar, vi kan väl erkänna att man går kanske och tar ett glas då. Men jag vet inte om det är så många som gör det på skattebetalarnas pengar här, liksom, eller i officiella sammanhang. I statsrådens föreskrifter anges tydligt att restaurangrepresentation ska präglas av situationstecken måttfullhet. Jag tror att 7,5 glas är... Det är nog lite över gränsen. Det är nog lite över gränsen för vad som ska bedömas som måttfullhet. Just skulle jag säga. Kan man på något sätt föra en moral diskussion utifrån vad som är utilitaristiskt rätt? Om man fattade väldigt bra beslut efter de här vinglasen, tycker du då att det var okej, Lorenz? Ja, men alltså givet de förutsättningar som finns, alltså inför det här ministermötet då, så skulle inte jag säga att okej, okay, med då tanken då på att vi ska fatta väldigt bra resultat eller fatta bra beslut, då ska vi inte dricka så här mycket, skulle jag ha sagt. Nej, just det. Jag tror inte att det leder till att man tar bättre beslut. Jag tror det. Det låter rimligt. Ja, okej. Okay, ja. Mm. Bra.